Örby Hockey förlorar mot Djurgården med 2-1 och gör en eh, riktigt slätstruken figur den här matchen och kommer inte alls upp i samma kvalitet som man har gjort tidigare i säsongen. Matchen blir ju också sönderryckt av eh, ja, fruktansvärt dålig domarinsats som tar ett matchstraff på Ekbom som ja, högst är en två minuters utvisning. Tittar vi resten av matchen så är det väl Kilpeläinen som är vår bästa spelare på isen som klarar oss i många, många lägen från fler baklängesmål. Örebro skapar ja, en del chanser men är ganska uddlösa och de chanser vi skapar, ja, de sätter man inte. Ska man vinna en sån här match när man är så pass tillbaka tryckt som vi är, ja, då måste man sätta de få chanser man får och det gör inte Örebro idag. Ja, vi får ta nya tag mot Mora på fredag. Örebro förlorar mot Djurgården, 2-1.